Idag och nästa lördag ska vi bjuda på sommarunderhållning från nöjesparken Furuvik utanför Gävle. Ikväll finns där, förutom programledaren Hans Waldenström, också Mikael Rickfors, Martin St. Hill, Merit Hemmingsson, Celia Linde och dessutom Melville Tix och Gävleborgs symfoniorkester. Välkomna till Furuviksparken. Vad kan väl vara mer svenskt än en liten svalkande regndroppe förresten. Lite underhållning ska vi ha här. Den här välklädde gentlemannen vid min sida, det är vår superinternationella gästartist Mr. Melville Tix från vadå? Morge. Jag har med en present. Ja, tackar jag. Så den sån. Upp och hålla. En äkte Furuviksrotta. Du. Så, den är grön. Orm. En orm? Nej. En larv. Ruff, ruff. Vai, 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 vai. Sån. Och så gör jag den extra fin, för det är så fin. Vär. Varsågod. Och det är inte bara Melvin som ska underhålla oss här ikväll. Vi har massor med gästartister som sagt, Mikael Rickfors bland andra. Vi har Merit Hemmingsson, vi har Celia Linde, vi har Martin St. Hill. Framförallt så har vi Gävleborgs symfoniorkester som ska smeka våra öron och ögon nu med lite vacker filmmusik.
En gång till. Oj! Orkestern spelar fel. Men Sjöqvist, se här. Det står fel. Ta bort dem. Så. En gång till. Nu är det rätt. Trolleri med musik. Och den nästa, den är jättesnabb. Så den har jag kallat för Lill-Lövis.
Melvin Tix, sin dagliga gärning, det har han i Stavangers symfoniorkester och där spelar han valthorn. Och sen åker han ut och busar på det här viset då och då. Och sen också Pigge, 75-åringen Gävleborgs symfoniorkester och deras eminente första trumpetare Hans-Åke Johansson i Bright Eyes, hörde ni. De kommer förresten tillbaka i programmet senare, Gävleborgarna. Men nu när vi ändå är inne på det med clowneri och sånt där, i nästa program härifrån Furuvik så ska vi ha
ett inslag med den cirkus som ni har här i sommar, Anders Gedeborg. Det är Pyongyang cirkus som är här och gästspelar under hela juli månad faktiskt. Pyongyangs cirkus från vad då? Pyongyang ligger i Nordkorea, så det är en bit härifrån. Ni är mycket för exotiska cirkusar. Ja, ifrån Pyongyang har vi haft en förfrågan under några år här om ett gästspel och det blev ett lämpligt tillfälle i år. Vad gör man i Korea som inte i cirkusnummer som inte finns i Europa, tror du? Ja, det man inte gör där nere, det vet jag på en gång. Man har inga djurnummer till exempel, utan det är väldigt mycket balansakter och akrobatik och sådana där saker. Och hit i Furuvik kommer då två guldmedaljerade nummer faktiskt. Ja, ni har en tradition, cirkustradition att förvalta på Furuvik också, väl? Ja, sedan starten här 1936 har vi haft Furuviksbarnen som vi har sett här. Men vi har också landets äldsta cirkusbyggnad som faktiskt är igång fortfarande. Det är en fast cirkusbyggnad. Det är en fast cirkusbyggnad, ja. Det där får vi alltså se i nästa program från Furuvik den 18 juli. Men nu ska det klinga, plinga och svänga ett tag här i programmet. För nu kommer Merit Hemmingsson och Musikantiska vänner. Thank you.
Pompens circumstance, Edvard Elgar, Sir Edvard Elgar, är det det definitiva brottet med folkmusiken nu? Genombrottet i så fall. Nej, men jag spelar ju allt möjligt, ja. Vad säger trollen och småknytten i skogarna nu då? De älskar det. De tar vi också. Ja. Några ord om dina medmusikanter här på plats. Ja, medmusikanter, det är en solisttrio. Och det är Celia Linde som spelar gitarr. Mm. Och Martin Sankthill som sjunger. Ja, Celia spelar mest i Amerika annars, va? Ja, vi fick ringa över till henne och ta hit henne. Det är du som har valt, så att säga? Ja, jag och Nordiska musikcirkeln. Ja. Ni ska turnera? Ja, vi ska jobba i sommar. Betvinga den vilda folkvärldspubliken med de här spröda klangerna då? Jo, förhoppningsvis. Ska vi gå bra. Lutar ni helt åt den så kallat seriösa musiken? Nej, nej. Ni blandar? Vi blandar er. Typ? Ja, allt möjligt. Jazz? Slager? Det är en blandform. Det är kuppasurra, ja. Kallas det för. Låt oss höra. Tack. Har du någonsin hört Niccolò Paganini? En italiensk violinvirtuos. Men även som kompositör Paganini denna klockrondosats århundradets blues. En eldig och klädelsefull Paganini för trolla sitt djärva spel. Bejublad var häxmästare Paganini. Han kallades djävulens son, bländande
Och där lämnar vi Merit, Cecilia och Martin och tackar och förflyttar oss med ett televisionistiskt skutt till stora scenen och Gävleborgs symfoniorkester och Gustav Sjöqvist och musik av Vladimir Kosma ur tv-serien om målaren Mistral. Thank you.
Det här är Mikael Rickfors, helt civil, innan han kommer loss på scenen, vilket han snart ska göra. Men först tänkte vi prata med honom lite grann om till exempel låtarna. Mm. Ja, de som vi ska köra här ikväll är låtar som är från sommarprogrammet. Mm. Och några av dem är från den sista plattan jag gjorde. Och sen är det en ny låt, nyskriven låt. Apropå sista plattan, bakåtblick, var det bättre för? Eller framförallt var musiken bättre för? Ja, det tycker jag i och för sig inte. Jag tycker kanske att det är skönt att höra de här gamla akustiska instrumenten. Alltså, det är nästan så att man idag räknar en elgitarr som akustisk. Mm. Så att, det är kanske det, den här känslan som de hade, framförallt då de här solgubbarna. Ja. Det ska alltså förnöja folkparkspubliken med i Sverige. Är det en lång turné ni gör? Ja, den börjar i juni och slutar i mitten på augusti. Det är alltså ditt sommarhem vi står framför, ja, helt enkelt. Ja. Så inredd med dusch och hela programmet. Bara spetsgardiner som fattas. Ja, det finns faktiskt bakom några mörka rutor. Gör det. Vad säger jag, vilka musiker är det du spelar med? Ja, det är David Karlsson, som vi har varit tillsammans nu och jobbat ett år. Sen är Johan Åkerfeldt också, några turnéer bakom oss. Och sen är det Mats Karlsson är ny för i år, och även Nalle Pålsson som spelar bas. Så att det är blandat gammalt och nytt. Det är folk som du känner till det och litar på det. Ja. Ni trivs bra? Ja, jag har inte börjat än. Hur kommer det se ut mot slutet av turnén? Ja, det beror på hur vi sköter oss under turnén, men jag tror att vi liksom är så pass vana att köra så vi vet vad som fordras för att hålla ångan uppe liksom, ja, hela vägen ut. Är det fortfarande det roligaste jobbet? Ja, det tycker jag. I och för sig efter varje turné så säger jag att det där var absolut den sista jag tänker göra. Men sen när det börjar bli sommar och man börjar, så rycker det liksom i turnébenet. Vi ska höra dig snart, Mikael, men vi har en del annat också. Någonting som till exempel har blivit en institution här i parken. Furuviksbarnen, de vigsmidiga.
Oj, visst är de duktiga Furuviksbarnen. De växer upp, de som alla andra, kanske man säga, som Agneta Svedlund som sitter här tillsammans med mig i det vackra vattenfallet. Vilken tid var det du höll på som Furuviksbarn? Ja, jag startade 1965 och fortsatte till 71-72. Och det var under den legendariska Bodo Wests tid? Ja, det stämmer. Och en mycket hård skola. Ja, det. Men roande också, hoppas jag. Ja, definitivt. Med turnéer? Ja. En gång per år. Ja. Och den sång som du och Sören Rydgren ska framföra nu, det är en gammal Furuviksbarns sång. Ett av de längsta ord jag har hört med. Ja, det stämmer. Kurt Henriksson skrev texter till kända melodier och skrev till Smile av Charlie Chaplin en clownvisa som jag ska sjunga. Den vill vi höra. Mm, tack. Ett clowneri blott juckel, en Pelle Jöns på cykel, en stackars narr med en sprucken gitarr. Blott en utfyllnad i programmet, inslå din volt i dammet. Smile dummer när det byts till nästa nummer. Tänk att en gång en enda stå där, se spotlights tända, klart för entré, jubel, bravo, succé. För att efteråt bara stå där, lycklig, ta emot applåder. När sen du fann det var en dröm, blott glöm en spark i tranedansen, som jag får aldrig chansen. Bli mer en clown om humöret är down. Ingen bryr sig om det en smula, inslå din volt och jula. Sen snabb sorti lämna manegen fri. Slår du omkull på baken, jubel, det hör till saken. Lön för din roll, bifall, är som en boll. Rulla runt, den går ej att ta på. Nå dummer Jöns da capo. Nej, ljud försvinn, för nu ska ryttan in. Jag stått i ryttargången, följd av trapets på sången, hoppfull i sin att en dag hoppa in.
Jag har lärt alla steg i dansen, klarar med glansbalansen, både voltige och pas de deux. Men adjö du, min förhoppning ljuva, tänk inte en enda snuva har varit aktuell ut i vårt cirkustält. Strunt i det, hudra över spåren av sorg, glöm hjärtesåren. En dag står lyckans dörr på glänt och det har hänt. Och så har vi hunnit fram till finalen i det här, det första programmet från Furuviksparken. Och här är Mikael Rickfors och hans band. Said, hey, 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 woman, got my eyes on you. We have to pay for the
keeps coming on strong. At the dark end of the street, you and me. And when the daylight's hour rolls around, and by chance we'll walk downtown, if we should meet, let's walk. At the dark end of the street, you and me. That's enough. Det där är Mikael Rickfors och hans band som avslutar den här vändan Furuviks sommar åt oss. Men var så snälla och boka lördag 3 veckor, alltså den 18/7, för då är vi tillbaka igen härifrån Furuvik. Med Carola Häggqvist, med Per-Erik Hallin, med Sandvik Big Band, Hayati Café, Mats Paulsson och så ett gäng riktigt glada 60-talsentusiaster som kallar sig för Group 66. Hej, och så hoppas jag att vi ses då. Hej då!
sommar nu. Hej då. Apartheid, TV1, torsdag. How many times? How many times have you been raped? En familj i en stad, eller ett land, eller en tid där normalt beteende betraktas som ett brott. Botten upp, TV1, fredag. Drink up. Möt glada dansare på polkafestival i USA. Här kan man dansa var som helst och hur som helst. Med i svängarna här i TV1, sist på fredag kväll, för då blir det glada tag och i himlen finns ingen öl. Tankfartyg från Sverige och Norge beskjutna i Persiska viken av iranska patrullbåtar. Båtar som Iran köpt från Sverige. Våra löner har halkat efter jämfört med andra LO-grupper. Nu måste det bli en förändring, säger skogsarbetarna som imorgon inleder sin kongress. Nu startar en internationell kapplöpning i jakten på universums minsta beståndsdelar. 600 partikelfysiker samlas i Uppsala. Och David Bowie, kvällens rockstjärna på Eriksbergsvarvet i Göteborg. Aktuellt träffade honom. Ja, god afton. Två tankfartyg, ett som Stena-rederin har hyrt in och ett norskägt, besköts natten till idag av iranska patrullbåtar utanför Kuwait i Persiska viken. Båda fartygen fick omfattande skador och sammanlagt 5 personer skadades. En av dem, en norsk sjöman, fick svåra brännskador. Och uppgifter gör nu gällande att de anfallande patrullbåtarna var svenskbyggda. Det var vårt fartyg Stena Concordia som vi har på charter från ett amerikanskt rederi, Ludwig i New York. Och vi har haft henne på charter sedan i september förra året. Och hon var i sin tur utbefraktad till Kuwait.
Och de har använt henne så som i skytteltrafiken mellan Kuwait och Korfakan. Så hon har varit ute och lossat till lagerfartyg utanför Muskat. Och när hon var på väg in till Kuwait i natt klockan 2.50 lokal tid så uppringades hon av två stycken mindre patrullfartyg som kom i hög fart och gick med släckta lanterner. Men de gick fram och sköt fem stycken raketer mot fartygets accommodation, fartygets inredning, hytter och så vidare. Hur svåra skador blev det? Hon fick en brand som började i radiohytten, men ganska så snart så fick besättningen själva kontroll över eldsvådan. Och efter två timmar kom holländska Smith, för vi sände ut nödsignaler. Och under den tiden innan Smith kom så hade vi kontakt med kaptenen via radiosamtal, men han var väldigt fåordig av rädsla, antagligen givetvis chocken, men även rädsla för att bli avlyssnad på VHF:en. Och Smith kom och kopplade för...